Du tittar på nyheterna på TV4 Play. Ett BNP-fall på 4,8% för 2020. Det här framkommer från Konjunkturinstitutet som presenterar sin konjunkturuppdatering idag. Vi har med oss Frida Bratt som är sparekonom på Nordnet. Frida, vilken är din omedelbara reaktion på det här? Ja, det är faktiskt att det ser ju 4,8% ett sånt ras. Det är klart att det är allvarligt för svensk ekonomi, men det är faktiskt en liten förmildring, eller hur man ska säga, av prognosen här. Den tidigare prognosen låg närmare 6% faktiskt, så det är faktiskt en något lite ljusare prognos från Konjunkturinstitutet. Men annars är det ju så att vi vet att det är ett stort ras som kommer. Man räknar med en återhämtning nu under hösten, men det har ju varit ett kraftigt slag mot svensk ekonomi, och det är det som vi kommer se på hela året också. Mm. Vad är det specifikt som gör det här raset eller orsakar det? Ja, det är flera saker. Det som vi har kunnat se under andra kvartalet, det är ju att raset i för svensk ekonomi beror väldigt mycket på att hushållens konsumtion har avstannat, och det är ju inte jättekonstigt, därför att vi har ju i mångt och mycket förhindrats att konsumera vissa tjänster, framförallt när vi har, när det har varit krav på att hålla avstånd och hålla sig i karantän och så vidare. Det andra är att vår export i så hög utsträckning påverkas av andra länder, så att även om det är så att vi i Sverige har hållit igång julen ganska bra, så är det så att våra exportbolag är så beroende av att julen också snurrar i andra länder. Och i de andra länderna, i södra Europa exempelvis, ja, då har vi ju haft de här totala nedstängningarna, och det påverkar svensk ekonomi så pass mycket att vi är ingen isolerad ö, så att säga, trots att vi har haft aktiviteten uppe ganska bra här. Mm. Vi är ju fortfarande mitt inne i pandemin, men är vi ändå igång i någon slags återhämtning? Ja, men det är vi, och det är också det som Konjunkturinstitutet konstaterar här nu, att det är tecken och indikatorer på att det börjar återhämta sig, och det är också det man räknar med nu, att svensk ekonomi mätt som BNP då ska öka med 2% per kvartal nu i höst. Så att det är ju en stor förhoppning om att återhämtningen är på gång, och det borde den ju allt annat lika vara, eftersom vi ändå har sett att hjulen har börjat snurra. Det är mer ekonomin har öppnat upp, inte bara i Sverige utan i andra länder som vi också är beroende av i vår export. Så att det bör komma en återhämtning, och den är på gång redan. Mm. Om man då tittar lite bredare liksom runt om i Europa och världen, hur står sig svensk ekonomi? Ja, men svensk ekonomi står sig relativt sett bra. Bra ska man för sig vara försiktig med att använda, för det är klart att det är ett tufft kvartal. Vi såg ju siffror från SCB förra veckan med ett ras då i andra kvartalet på 8%. Det är ju en allvarlig siffra, det är jättetufft, och det är ett större ras än vad många räknade med. Men man får då sätta den siffran i relation till andra länder, och då kan vi ta euroområdet. Där var ett BNP-ras på 15% i andra kvartalet. Vi kan ta ett specifikt land som Spanien, ett ras på 22%. Så relativt sett så står sig Sverige ganska bra, och det har ju flera anledningar. En är ju att vi inte har haft den här totala nedstängningen, utan delar av ekonomin har ändå kunnat rulla på ganska bra. Jag tror också att en annan förklaring är att vi har ändå så pass trygga sociala skyddsnät här i Sverige, att folk inte känner att man måste stanna upp med sin konsumtion alldeles totalt, utan man har blivit permitterad men tycks fortsätta konsumera ändå i ganska hög utsträckning, och det är ju viktigt för ekonomin i det stora hela. Mm. Så hur ser det egentligen ut för privatekonomin? Ja, men hittills så de som får behålla sitt jobb har ju det helt okej just nu. Vi har ju sett att börsen har ju gått väldigt bra under den här perioden, så att har man ett sparande så har man ju sett en värdeökning på det. Den här coronapandemin gör ju att det är väldigt låga utsikter för höjda räntor, vilket gör att vårt bolån, det finns inga utsikter till en högre bolåneränta, så att äger du en bostad så finns det också goda utsikter där att räntekostnaden kommer att hållas låg. Men det är ju just det jobbet, det är där som knäckfrågan ligger, att vi måste få se den här återhämtningen nu, därför den som blir av med sitt arbete, där blir det ju
väldigt, väldigt tufft. Och där har ju de här statliga stöden varit viktiga, att man har permitterats istället för att blivit arbetslös. Så det får vi ju se nu när de här statliga stöden minskas ner eller förlängs eller så vad det är. Så det har ju väldigt avgörande inverkan på folks privatekonomi. Mm. Det är många som fortfarande lever i en ekonomisk osäkerhet som du är inne på. Och hur ska man egentligen som privatperson tänka nu inför hösten med stora utgifter? Man kanske behöver byta bostad eller investera i någonting. Jag tycker ju att visst är det så att vi ser tecken på en återhämtning, men vi är inte ute ur det här. Det finns fortfarande stora osäkerheter kvar huruvida de här ekonomiska hjulen börjar rulla, i vilken utsträckning folk får tillbaka sina jobb. Så att är man i färd med att köpa en bostad, ja, det risken för ett fall på boprismarknaden kvarstår trots att vi inte har sett några sådana effekter än. Och det beror också helt på hur arbetsmarknaden påverkas i förlängningen. Jag tycker att är man i färd med att köpa en ny, ja, men gör så att du säljer din befintliga bostad först så att du vet vad du har att röra dig med innan du köper en ny. Ja, men ta det säkra för det osäkra. Kanske inte maxbelåna dig, för att är du maxbelånad då blir du också väldigt sårbar för förändringar vad gäller priserna på bostäder. Jag tycker att man kan se efter sin situation, hur mitt jobb är det väldigt konjunkturutsatt, vilken sårbarhet har jag, min anställning, och har jag ett buffertsparande? Det är också en sån där sak. Har man inget buffertsparande så kan det vara läge att sätta av lite grann så att man har det för sämre tider.